Good morning from Paris! Jag och Lojsan är ju i Paris. Och vi har redan, Lojsan har vloggat de första dagarna. Och nu får ni hänga med den sista dagen. Imorgon åker vi hem redan, det är helt sjukt, tiden har gått så fort. Jag och Lojsan har alltså jobbat hela morgonen, vi har spelat in varsitt samarbete. Vi har fotat en look och nu ska vi iväg och faktiskt vi ska äta brunch och sen ska vi lära oss att baka croissanter. Alltså så trevligt. Det här är våra looks baby. Oj. Aj! Nej. Och du har verkligen ställt klacken rakt på. Jävlar, och den är helt rispig. Ja, aj. Du har fett barn, breathe it out. Ja. Vad mycket man ser våra outfits. Men vi har en liten grå tjej och en liten brown lady. Nu till ett fotobås. Ett fotobås och sen lite brunch på det. Nu är vår taxi här. Fy fan, alltså jag undrar verkligen genuint hur taxichaufförer får körkort. Jag håller på spy nu. Men vi är här, vi är utanför Carrette och nu ska vi käka lite brunch. Vi får se om vi kan få någon bord här. Nu mår vi bra, älskling! Också att vi är så jävla stressade för att vår croissantkurs börjar om typ 20 minuter. Så när vi kom, vi var 25 minuter. Ja, och Lojsan är skithungrig. Så när vi kom, vi bara, kan vi få beställa på en gång? Och så jävla otrevlig han killen som tog emot oss. Alltså hörni, förlåt. Men vi kan börja äta, vi ska inte... Jo, vi måste ta en bild, snälla. Det här. Men jag har insett det, alltså fransmän älskar ju när man pratar franska med dem. Och jag älskar ju att prata franska när jag är i Frankrike. Nej men, och då, det är därför fransmän kan ju vara lite otrevliga. Så att det känns som att om man pratar franska med dem, då blir de faktiskt lite trevligare. Oj, vad trevligt det här är, alltså jag får spritt. Det är så stelt för att vi är liksom sena och vill ju typ ta lite bilder också. Och våra redan börjat krackelera. Jag fattar inte vad vi gör för fel. Det går redan utför. Ja, alltså jag är jättenervös. Börja liknande. Och det är så kul, för killarna får inte de andra paren. Det är vi och så 2 andra par. Och killarna får inte göra någonting, det är bara tjejerna som får göra. Vi byter i alla fall av liksom. Det är så gulligt, man fattar ju att det är tjejerna som har tvingat ner killarna på det här. Jag tror inte att killarna vill göra det här. Nej. Men det är väldigt gulligt. Alltså verkligen happy wife, happy life, så att säga. Alltså att vi gör det här Josefin, att vi alltså är i Paris som 2 tanter och är på croissantkurs. Alltså rent smör. Fan vad trevligt. No. Eller jo, säg det. Starting to speak Swedish. Vi vill inte mingla med folk. Och det hörde ju mig bara. Men det var för att när det blev tyst så blir jag ju så här lite lättare och bara. Och jag kan också se så på Bussy under den här resan. När hon vill säga någonting till personen vi pratar om. När hon så inser när hon ska säga att nej, det här är fel. Så nej, jag måste säga det om toa. För då är en kille som visar oss rummet nu igår när vi checkade in. Och då säger han så här, men och här har ni ert badrum och här är separat toalett. Och då var jag så här nära på att bara, det är perfekt. Alltså ska jag skämta till det, jag bara, det är perfekt med separat toalett för den här tjejen och det är dålig i magen typ. Alltså, och jag ser bara, också. Och så Lojsan bara, vad skulle du säga? När du såg Ankars rum, du bara, jag bara, det var större. Och då såg jag ju att de har både Ikea-knivar och Ankars rum bakmaskin. Så jag ville ju, men jag sa det ju sen. Jag var ju tvungen. Jag bara, only Swedish utilities, we love that. Fellow Swede. Och ingen, man bara tänker ju typ att folk ska skratta lite ut. They don't. Okej, våra croissanter blev sinnessjuka. Men vi sa det, vi vet inte om de är så goda bara för att de är varma eller om de faktiskt är goda. Gud, jag som mådde illa innan liksom. Jag är ännu mer illa nu, det här är min andra. Jag vet. Och då lär vi bara, vi tar bara en turra för att smaka dem med. Ingen har lagt ner dem, båda bara moffar i oss.
Så jävla gott. Och att vi kämpar med klackar. Alltså förlåt, men de inne på den här kursen måste ju bara, vad är det här för två alltså vad är det pigor? Ja, du har liksom du har jättehöga klackar. Jag har någon alltså, ugglesätt som är jättesvårt att bara... Men de sa ju såhär, real pleasure meeting you. Ja, det sa de faktiskt. Men det var ju ett av det där paret var så jävla kul, för man märkte att det var ju verkligen tjejen som bestämde. Men det var han mannen som sa pleasure meeting. Jag kan tänka mig att hon kommer få supa honom efteråt och bara... you said that to Douglas. Roliga är att alltså, Lojsan har ju klackar, alltså man tänker att så här, influencer, man har på sig klackar för bilden och sen har man på sig sköna skor när man ska promenera 10 000 steg i Paris liksom. Men Lojsan är ju så här, ska vi ha det på bild och har vi det hela dagen. Så nu har jag ju liksom skitont i fötterna. Och Lojsan bara, jag hade kunnat gå hem. Jag bara, vi är ju på väg att gå hem. Jag vet, det kommer ju inte. Jag är ju pro att vi ska hoppa på en cykel. Det tycker jag för att nu när vi tog en taxi så tar det ju så jäkla lång tid. Det är ju liksom inte nice att åka taxi i såna här storstäder för att man sitter ju helt fast i trafiken. Men jag börjar liksom få lite ont i mina fotsulor nu. Men vi kämpar på. Alltså, the struggles of being a girl. Så höga klackar som jag. Ja, det är därför jag har tagit klackar. Exakt, igår hade vi ju riktiga taxklackar och det var ju toppen. Men nu känner jag ju fotsulorna börjar kännas lite. Man kämpar på hörni. Lojsan önskar att jag ska gå på hennes rygg nu. Jag vet att vi inte ska göra i säng, men jag behöver bara slappna av ländryggen. Och man bara, det här är verkligen inte bra. Vi är nakna. Vad dammigt var här uppe. Har svirat om och vi är redo för kvällen. Också jag sa det var så himla typiskt att jag har legat i sängen alla kvällar förutom idag. Och idag spöregnar det inte. Man bara perfekt. Och vi är på Gigi. Vi satt precis i en taxi som stank svett. Så att vi båda satt och bara, alltså vi kommer inte få lukta den här lukten när vi kommer ut. Alltså hur kan inte, jag fattar inte människor som inte känner att de luktar svett. Det är liksom så fort jag känner att jag, alltså ja. Vi har i alla fall den sjukaste kön då till restaurangen. Det här är bara till hissen. Och Lojsan bara, nej men det är nog kö till museet. Men för det här är helt sjukt. Ja, herregud. Vi var ju lite sena till vår bokning, men det var ju tur då att det ändå är kö upp. Då kan man skylla på det. Men det är bra, för vi har ju showen. Vi ska ju då på Burlesque Show 22:30. Så vi vill gärna sitta här tills du. Exakt. Så att det blir bra. Vi är också nakna. Jag vet. Lojsan skäms lite. Och jag är också hel spets. Men jag har i alla fall en kavaj. Det är skryt. Verkligen typ jag frågade ju dåligt kavajen och då sa du jag kan ta av mig den när jag kommer in. Okej, jag ska ta av mig snart när vi kommer upp till restaurangen. För här känns lite väl naket. Okej. Gud vad mysigt långt. Alltså, wifey! Date night! Alltså verkligen date night! För det första, vi har Eiffel Tower view, så jävla mysigt. Och sen så är det ju alltid frun som sitter i soffan. Alltså det är alltid tjejerna som får sitta i soffan och killarna sitter på... Och så ser det tvärtom. Ja, exakt. Ja, du tycker du är mannen i vår relation. Ja, alltså mannen sitter i soffan. Ja, exakt. Oh, wow! We have a sea bass to share, 1 kilo. We have a spiny lobster, 700 grams. Shit, fick ni se det där eller? Vad sjukt. Han verkligen kom rakt. Jag bara, Jag sitter i en jävla hummel. Nej, det här känns som att vi typ firar vår vi måste hitta på ett datum. För att fatta mysigt sen. Tror inte du det? Vi kommer ju behöva göra såna här resor ännu mer liksom, när båda har barn. Alltså, oj gud, när båda verkligen behöver en break. Today drained me. Vi behöver komma iväg. Men så och då staying at Ritz 3 dagar. Oh my god, ska det bli nya? Det är så dyrt. Och i våra ögon också. Man var ju så dyrt. Lojsan, du måste börja beställa mer på franska. Du övar inte din franska tillräckligt. Vill du? Je voudrais deux spicy margarita. Ja. Eller typ då margarita piquant. Piquant, just eller? Det. Nej, piquant. Jo, piquant är starkt. Skål. Nu glittrar det där borta. Tänk att nu sitter vi här. I fucking Paris, baby. Skål. Skål, baby. 17 years and counting. Det är som en gammal typ barn. Och verkligen counting. Alltså man bara, hur många gånger ska vi krydda att vi varit vänner länge? Alla bara, vi fattar. Det är 17 år. Men det är faktiskt imponerande, eller hur? Man bara, det kallas att vara gammal. Nej, jag tror inte det är många som kan sitta och säga att de har sina barn. Faktiskt. Det är imponerande. Oj, vilken otrolig restaurang också, Lois. Här gjorde vi bra. Alltså jag älskar det här. Jag börjar typ bli lite lullig nu.
Alltså jag var det för typ 3 drinkar. Jag vet. Men vet du vad som känns så sjukt? Det känns som att det var så länge sedan du och jag bara... Vi dricker ju aldrig när du och jag är... Nej, aldrig. Alltså, Så det här känns så ovant. Och då fick mig att tänka på så här, tänk när vi var unga. Man har släppt, fast man bara, vi har ju verkligen varit i Australien. Har vi några roliga liksom filmminnen bara du och jag? Det känns som att vi ofta umgås i grupp. Ja, fast vi har väl bara skapat grupper. Men det är väl det som var roligt. Vi har varit i den här gröna hitten. Du vet när Rihanna var på Ivy. Det här är alltså i Sydney, Australien. Så finns det en grön hit. Alltså gräs. Den är fylld med gräs. Alltså inte gräs man röker utan grönt gräs. Nej, alltså plastgräs. Kommer du ihåg när vi också lämnade våra dyra väskor på en båt i London? Och så kom vi tillbaka och Marco bara snälla tjejer, håll tag i mig. Det var 2 tjejer som försökte ta dem från mig. Alltså shoutout till Marco. Jag tänkte här kolla på det. Nej, men vi alltså hade en killkompis som är alltså... Det är så sjukt för vi har inte haft så många killkompisar. Men Marco var en av dem. Ride or die. Det var ju verkligen... Vi hade de sjukaste minnen där. Oj, nu kommer han med notan här. Alltså det är så många gånger de har kommit och bara man har ätit upp. Vi är inte redo. Men också så här, det är ju tomt. Varför vill de att vi ska gå? Vi will life of the party. Ja. Låt oss leva. Let it go live. Okej, gissa. Ja. Gissa notan. 197. Jag gissar på 260. Det är jag som betalar. Ja. 238. Jag var jättenära. 238. Men man blir väldigt glad när det är billigare än vad man har trott. Alltså också vi är bara ätit. Också vi på Chanel. Ja, men vi har druckit 3 drinkar. Ja. Också vi på Chanel när jag frågade om priset. Och vi bara, om den är billigare än det här så köper jag den. Och den var absolut dyrare så jag bara, nej det blir inte allt, Men sen den andra, ja. Jag bara, den kommer ju kosta typ 80. Och så var den så billig. Ja. Eller, billig. Alltså, skent sjukt fortfarande. Men jag bara, oh my god, den var jättebillig. Jag var ju nära på att säga till hon i butiken, jag bara, that's so much. A bargain. Eller such a bargain. It's crazy. Men, och du huttrar också, du har redan fått min... Alltså mannen har redan gett ifrån sig sin kavaj. Hon står och huttrar. Vad ska jag göra för att du ska må bra? Men vi är framme vid Crazy Horse. Alltså, nu ska vi se nakna kvinnor. Är vi taggade? Det är hemligt. Vadå, vad har du i väskan? Trosor. Alltså när vi gick utanför dörren tidigare idag, då hade Lojsan alltså ett par trosor som satt fast i hennes skor. Så nu ligger de i hennes väska och är fortfarande kvar. Alltså så jävla obehagligt. Vill du ha den här i din väska? Är det en sexleksak också? Ja, men du vill ju visa. Jag orkar inte. Jag kan ha den i min väska. Ja, men jag håller. Jag och Lojsan, nej nu att jag och Lojsan får dela toaletten här är ett dröm. Men alltså vad tyckte vi om showen? Det här är, alltså det är så bra. Men vi sa det är lite tråkigt att det är... Alltså just att så här, till killen var det ju roligt. Killen var ju asrolig. Och så fort Tony gick på den med låten Ready, my pony. Det var typ den enda gången som man märkte att publiken verkligen var igång. Det är som att när tjejerna är igång, alltså de är så fucking snygga, men man vill att det ska vara roliga låtar. Hade det varit så här, alltså den gången det var Britney på, då var det ju bra. Både jag och Lojsan somnar precis i pausen. Förlåt men jag vaknar. Alltså jag kollar på tjejerna och är så här, fan vad snygga de är. Och så känner jag bara så här, åh gud, mina ögonlock är så tunga. Alltså, och så jag blundar en sekund. Jag blundar, alltså verkligen, och du känner samma. Jag känner verkligen så här, okej, jag blundar verkligen en sekund. Ja, jag precis kommer in i en dröm. Nej, alltså jag tänkte verkligen så här, gud de är så snygga, det här vill jag inte missa. Jag blundar till en sekund och så vaknar jag och så kollar jag mot dig och ser, oj, du sover. Och då tänker jag, oj, jag måste ju filma det här för det är så roligt att Lojsan sover. Så jag tar upp min mobil och ska bara justera ljuset och börja filma Lojsan. Och alltså på en sekund så petar min axel och bara, no filming. Jag bara, oj, förlåt. Så att jag fick ju tyvärr inte det. Och så väcker du mig. Och du vaknade till då och bara, am I dreaming? Alltså, jag tycker att vi somnar på den här showen, det var otroligt. Det finns gränser. Just rapade precis i taxin. Och no shame, det var verkligen det var inte ens det som var det värsta. Det var att han vände sig om.
Jag förstår att Jag tror att han kände så här, jag kommer att spy nu. Nej, eller inte. Jag kommer droppa av er här. Nej, jag var ju så här, alltså, han vände ju så för att se om du ska kräkas. Nej men på riktigt, det här är for the girls. Alltså Crazy Horse is for the girls. Det är allt jag har att säga. Otrolig show. Men nästa gång vi går på en show, då är det Magic Mike 100%. Ja, för att jag kände det att så fort musiken drog igång, alltså, nej, vi somnade ju obviously. Älskar snygga tjejer, men jag tror vi älskar snygga killar lite mer. Lite mer. Nu försökte jag skylla på Lojsan. Jag bara, I'm so sorry for my friend. Absolut du som rapar. Nej, han vet inte hur jag Jo, för jag pekade ju på dig när du gjorde det. Förlåt, men nu lever jag och Lojsan vårt bästa liv. För nu ska vi få gå och lägga oss. Alltså, men vet du vad jag är ledsen över? För typ ingen snacks på rummet. Ingen snacks på rummet? Alltså, man bara, eller har du slängt Doritos och guacamole? Det finns i papperskorgen, kom. Papperskorgen, de har tömt den. Nej, vadå? Någonting måste ju finnas. God morgon gänget. Nu ska jag och Lojsan checka ut och åka hem. Ja, det är så tråkigt. Nej, alltså det är så jävla tråkigt. Då ser vi liksom att det är strålande sol ute. Man bara kunde inte fått det igår när vi hade regn. Vi hade verkligen velat ha bara en dag till. Det roliga att båda bara, så att vi kan ha en till myskväll i sängen. Men det hade varit så jävla perfekt. Jag alltså, vet. en dag till. Ja. Och så hade vi strosat idag på stan och du vet inte haft några så fina luncher eller någonting bokade. Vi bara gått till mysiga kaféer. Exakt. Men han ju för fan inte med någonting. Så på så många dagar. Mamma verkligen, vi har varit på burlesque-show, vi Ja. croissant-kurs, Ja. vi har shoppat, vi har strosat, vi har ju Nej, vi har inte shoppat något. Det är ju det som är så tråkigt. Jaha, men du har ju, vi har varit i butik. Ja, jag det hade ju aldrig tänkt shoppa. Fönstershoppat har vi. Nej, det är... It's a sad day to be in Paris. Because the sun is out. Och vi ska åka hem. Ja. Fruktansvärt är det. Verkligen. Det är också alltid skönt att komma hem. Gör det? Är det verkligen det? Är det verkligen det? Ja, jo, jag saknar inte mina barn. Vi är hemma från Paris. Jag ska bort på Halloween-middag. Därav de här. Och jag har bakat. Vi skulle egentligen köra en househopping, jag och kollegegänget. Och då var tanken att vi först skulle gå till Thomasin, köra fördrink där. Och sen gå över till Johanna och Sebbe, köra huvudrätt. Och så skulle Sofia hjälpa till på det. Och sen så skulle vi gå hem, köra efterrätt hos mig och Jonas. Men med tyvärr lite ändrade planer så kan varken Issa eller Thomasin och deras killar. Så att det blir bara jag, Johanna och Sofia och Jonas och Sebbe. Så vi kör då istället, alltså en liten halvdan. Vi kör istället att vi kör hela middagen hemma hos Johanna och Sebbe. Istället känns det onödigt att hoppa till oss mitt i kvällen när det bara är liksom ett stopp. Men kolla på mina kakor jag har bakat. Alltså, jag har då bakat. Det är chocolate chip, eller vad säger jag? Det är vanliga kladdkake-cookies som jag sen har smält marshmallows och gjort så här som spindellät. Och sen så är det små mini Oreos med såna här som ben och kristyr som ögon. Alltså, det ser ju verkligen ut som en barn som har gjort det. Men I never claim to be a professional baker. Alltså, jag bakar bara grejer som är gott. Jag är inte så himla professionell på att det ska bli snyggt och sånt där. Men det här ska vi ha med oss. Och sen så tänkte jag, i och med att de ändå lagar hela huvudrätten, så var jag så här, men då tar vi med oss för en fördrink. Så då har jag, alltså jag tänker att ni får hänga med lite under kvällen, men jag har preppat för att jag ska ta med mig och göra, alltså jag ska hugga av de här och så sätter man dem på kanten så blir det som djävulshorn. Och så ska jag göra en röd drink. Jag tänker att jag gör det hemma mot dem. Och sen köpte jag lite ostar och lite oliver och lite sånt, så att vi ändå har med oss lite snacks, så att då blir det ändå att vi bidrar med något. Men vi har ingen aning om vad vi ska kluta oss till. Och det här är verkligen, man bara, vi har en kvart på oss innan vi måste gå. Varför blir det alltid så här? Och vi har ju en del att jobba med här. Hur ser det ut hemma hos er? Har ni också liksom en utklädningslåda? För att jag tycker att det är väldigt kul att klä ut mig, men man får ju aldrig göra det. Så att den här lådan står ju liksom alltid, alltså den står ju orörd hela tiden. Vi har lite Leo, vi har lite, alltså den här. Det är alltså en liten cheerleading-dräkt som jag, Lojsan och min syrra, eller nej, jo, jag, Lojsan och Mickan som vi bodde med i Australien, vi tre var på ett jobb där vi skulle vara utklädda till cheerleaders. Det var på typ deras Gröna Lund. Så var det som en företagsfest upp, så hade de en så här tävling på att man skulle vara utklädd. Jag vet inte varför de hyrde in oss. Jag antar att det var typ för att de behövde ha fler utklädda. Alltså jag har ingen aning, det var en riktigt oklar grej. Men vi var alltså cheerleaders, och det roligaste var nu när Jonas började kolla i den.
Han vill ju liksom inte vara, han vill ju vara fult utklädd. Och jag vill ju typ vara snyggt utklädd. Men Jonas började så här hålla emot. Jag bara, du ska inte vara cheerleader, det där är min. Men så kom jag på genialiska idén att varför skiter vi inte i det här och så kör vi någonting av kläder man har hemma. Så jag bara, ska vi inte testa försöka vara fjortisar då? Alltså för det går ju typ ändå att sminka sig till. Så att ja, vi ska se. Jag är inte jättesugen på liksom tupera håret och sånt. Men jag skulle kunna köra en så här riktigt grov snedben. Fan, man kommer vara så jävla ful. Ja, vi får se hur det här kommer bli. Lite morrhår i alla fall. Det är typ cute. Men usch, jag är inte taggad på att ha liksom ljusa läppar. Jag är ju besatt av att ha mörka läppar nu. Ja, ni får se hur resultatet blir. Okej, jag klipper in bilderna som är inspo på outfit. Jag tänker liksom en BH med linne över. Man ska liksom se BH-bandet, det är viktigt. Och sen alltså jag tänker mig typ ett rosa mjukisset. För att jag har typ inga bra tajta jeans. Jag är bara liksom inte så mycket fjortis jeans liksom. Så att jag tänker att vi kör mjukisdress istället. Och sen försöker jobba på sminket. Och här är inspo då på sminket. Jag kommer känna mig så jävla ful. Okej, outfiten börjar ta sig. Det här får bli brallorna. Och det här är typ det enda linnet jag hittar. Sen vill man ju liksom att bhn ska synas lite. Men det blir inte så bra. Oj, det där var inte min nippel man såg, utan det är de här filéerna jag lagt i för att det ska bli lite mer på köp. För att man hade ju jättemycket, man hade ju liksom double cup i hår. Eller vänta, ska jag köra dubbel bh? Nej, jag vet inte fan. Nu kör vi smink. Det äckligaste. Åh, fy. Okej, och nu till roligaste delen, vi ska köra morrhår. Alltså det är jättestelt att gå ut på gatan. Och gud, jag ser jätteovaglig ut. Och Jonas ser typ seriös ut. Och så ser man honom bara så här, så fattar man inte att han är utklädd. Vi sa att vi borde köra morrhår på honom. Men alltså det är typ snedbenen som är värst. Alltså snedbenen är inte bra på mig. Man trodde ju aldrig att man skulle se ut så här efter att man hade fyllt 30 liksom. Det är helt sjukt. Tjena gubben. Här serveras det Mexican. Kolla vad snygga de är. Arriba! Skål! Oj, vad trevligt. Hur nöjd är inte vi över våra drinkar, Jonna? En liten devil's touch. God morgon. Jag var precis nere på Ica och handlade lite bröd. Och alltså jag tänkte på det, eller på vår hemköp, man bara, vad spelar för roll. Men jag tänkte på det. Jonas, tycker du att det är konstigt att jag går och handlar i pyjamas och iPad? Nej, jag bryr mig inte. Men det var en liten tjej som stirrade sönder på mig att jag, alltså på mina iPad. That's what I do. Alltså jag tycker ju, jag hade ju ändå jacka över. Så att det är ju bara byxorna som ser kanske lite konstigt ut. Och iPad-tjejerna. Men det är ju värre hur jag gick på min förra, alltså den första lägenheten jag bodde i när jag bodde själv. Då gick jag liksom handlat i morgonrocken. Den är faktiskt lite sjukt, det hade jag faktiskt inte gjort idag. Men alltså normaliserat att handla i pyjamas. Alltså ibland kan ju folk skämta med mig, typ om jag träffar någon för första gången, att jag har mycket energi och jag kan babbla mycket. Och bara, alltså du vet, att folk slänger med så här, oj har hon ADHD typ. Sen fattar jag att man ska inte slänga med sånt. Men ibland när jag gör vissa saker så kan jag känna så här, undrar om det är någonting. För nu skulle jag liksom göra frukost. Och då började jag riva ut hela här. För att jag såg att det liksom var lite smulor. Så jag var så här, nej nu ska jag börja dammsuga. Så mitt i liksom frukosten så ska jag börja riva ut alla lådor. Men vi ska pausa det här för att vi ska faktiskt äta medan det är varmt. Och ni undrar ju då säkert, jag är ju självutnämnd såsqueen. För att jag älskar sås. Och ja men är queen of sås liksom. Och då undrar ni kanske, hur gör såsqueen när hon äter kokt ägg på macka? Då har man så här mycket kaviar. Är det en normal mängd? Jag säger ja. Och det måste vara Kalles randiga. Det får inte vara vanligt. Otroligt. Från 2 bakfulla människor. Det blev alldeles för mycket igår för båda oss. Alltså, kan någon ge tips på hur
man dricker utan att bli för full. Nej, jag minns inte sista 2 timmar. Alltså, det är det är inget att skryta om. Nej, jag vet. Men det är så sjukt att jag... Alltså... Jag vet, det var jätteilla. Vi har ångest. Men det var väldigt kul igår. Det var ju skönt också att så här, man var dagsfest och tänker man att det inte ska bli för mycket. Nej, liksom. nej. Men vi kom ändå hem 23:30. Det är ju verkligen tidigt. Vi borde inte må så dåligt igår. Ja, Jonas mår jättedåligt. Och jag har tappat rösten så att jag har ju suttit och gafflat hela dagen. Jag kommer verkligen ihåg att min hals var ansträngd och att jag bara alltså, sa inte ens vad vi gjorde igår. Men vi var på Erikshades 35-årsfest. Och det var så jävla nice upplägg för att det var typ en lunch/middag för att det var ju typ vid 15 på pappa. Så att det var skitnice. Vi fick hummer och typ vad heter såna här bläckfiskringar och alltså så här skitgod mat och sen pasta. Och sen gick vi vidare till Noppes och sen gick vi vidare till Sturehofs innergård. Jätte nice upplägg på dagen. Men det blev lite för många shot. Vi ses nästa vecka. Eller